Ja, och det enda hon har pratat om är den där drömmen hon hade i förrgår. Ja, ja, den där med prinsen som red utanför slottet. Poängen där. Ja, ja, precis. Men det är ju en glad dröm. Det är ingenting att deppa för. Och fyller ju år imorgon. 16 år. Då ska man ju inte deppa. Jag fattar inte. Och alla spinnaker är väl utrotade nu? Så vi behöver väl inte oroa oss för det här förbannelsen, va? Nej, nej, det ska vi ju inte behöva göra. Så Rosa har aldrig hört talas om någon spinnrock. Hon kommer aldrig få göra det heller. Alla borde vara glada och förväntansfulla inför morgondagen. Det känns lite olycksbådande. Vad är det som händer? Du lilla tusen.